Tjena och välkomna! Idag ska vi prata om en känsla som jag tror att väldigt många av oss känner igen. Den där ständiga pressen, du vet. Känslan av att man hela tiden måste prestera, vara effektiv, tävla. Vi ska försöka förstå var den här känslan faktiskt kommer ifrån med hjälp av en teori som kanske förklarar mer än vad du först tror. Okej, är du med? Då kör vi! Ja, låt oss börja här med en fråga som nog träffar ganska nära hemmet. Känner du den här pressen? Den där känslan att allt du gör, din utbildning, dina erfarenheter, ja, till och med dina hobbies, allt måste liksom kunna översättas till någon som gör dig mer anställningsbar. Allt ska kunna skrivas ner och se bra ut på ett CV. Och den här känslan, den fortsätter ju rakt in i skolan, eller hur? Har du tänkt på det? Att syftet med utbildning verkar ha ändrats. Att det handlar mindre om att bli en bildad och kritiskt tänkande människa och mer om att bli en färdig produkt, perfekt anpassad för arbetsmarknaden. Och det ska gå snabbt. Men vi stannar inte där. Den här logiken, den finns överallt. Helt plötsligt har man politiker prata om Sveriges konkurrenskraft i varje debatt. Det spelar ingen roll om det handlar om sjukvård, skola eller socialförsäkringar. Allt verkar mätas med exakt samma måttstock. Hjälper det här oss att bli mer konkurrenskraftiga som nation? Så, vad är kopplingen mellan din personliga stress över att vara anställningsbar, skolans nya roll och politikernas tjat om konkurrenskraft? Finns det en röd tråd? Jo, det finns faktiskt en övergripande förklaring. En teori som binder ihop alla de här punkterna på ett ganska slående sätt. Och den förklaringen har ett namn. Konkurrensstaten. Det är ett begrepp som är jättestort i den danska samhällsdebatten, men som vi faktiskt inte pratar om lika mycket här i Sverige. Så låt oss bryta ner vad det här egentligen innebär. Alltså, kärnan i det hela är att vi fortfarande har kvar vår välfärdsstat. Absolut. Men dess syfte, dess själva grundidé har gjorts om helt och hållet. Målet är inte längre i första hand att skapa social trygghet och jämlikhet för oss medborgare. Nej, det nya målet är att se till att nationen som helhet kan vinna i en global ekonomisk tävling. Det är den här bilden som verkligen visar den stora twisten. Logiken har vänts helt upp och ner. Förr var ju tanken att en stark ekonomi skulle betala för en stark välfärd. Men nu är tanken tvärtom. Nu ska en effektiv välfärd med skolor och sjukvård producera friska, utbildade och produktiva arbetare som i sin tur kan stärka ekonomin. Välfärden har alltså gått från att vara målet till att bli ett medel. Ja, man kan tänka på det som att världen är en enda stor idrottsarena. Varje land är ett lag. Och statens jobb är inte längre att vara domaren som ser till att alla spelar schysst. Nej, staten har blivit en stenhård coach vars enda uppgift är att trimma sitt lag, alltså oss medborgarna, till maxprestation för att vi ska kunna vinna. Okej, så vad betyder det här i praktiken då? När hela statens fokus skiftar så här dramatiskt, vad händer med spelreglerna för oss som medborgare? Låt oss kika lite närmare på det. Den danska statsvetare Ove Kaj Pedersen, han som kom på hela begreppet, han formulerar ju otroligt rakt på sak. Det här citatet sätter verkligen fingret på precis vad det handlar om. Utbildning blir mindre av en resa för personlig utveckling och mer av en pipeline direkt ut till arbetsmarknadens behov. Så de nya reglerna är ganska tydliga. Hela systemet ställs om för att uppnå det här. Pensionsåldern höjs. Utbildningar ska vara effektiva och myndigheter som socialtjänsten och Försäkringskassan får ett nytt huvuduppdrag, att se till att folk kommer ut i arbete. Alla ska mobiliseras och bli en del av laget Sverige. Och en konsekvens av det här är att det skapas en knivskarp uppdelning av oss medborgare. På ena sidan har vi insiders. Det är de som jobbar, betalar skatt och bidrar till konkurrenskraften. Staten arbetar för dem med saker som jobbskatteavdrag. Men sen har vi outsiders, de som står utanför arbetsmarknaden. De ses som en kostnad, en belastning och staten arbetar på dem med krav, med kontroller, med sanktioner för att pressa dem att bli insiders. Men vad gör den här ständiga pressen om uppdelningen med oss som människor? Vad händer med klimatet i ett sånt här samhälle? Låt oss titta på den mänskliga och emotionella kostnaden. Ja, ett resultat är vad man kallar moralisk stress. Tänk på lärare, socialarbetare, vårdpersonal. De känner en klyfta mellan vad deras yrkesetik säger att de borde göra och vad systemet tvingar dem att göra. Samtidigt känner vi andra en konstant press att prestera och en rädsla för att göra fel. En rädsla för att inte duga helt enkelt.
Vissa forskare kallar det här för en Hunger Games-effekt. Hela samhället blir en arena där det inte finns några riktiga vinnare, bara de som lyckas överleva. Man blir kanske inte utrostad från en ö, men man kan bli av med a-kassan, sjukpengen eller jobbet. Och rädslan för att bli eliminerad, den styr allt. Överlevnad blir det enda som räknas. Det här citatet fångar verkligen den här förändringen. En socialarbetares jobb blir mindre att faktiskt ge omsorg och stöd och mer att agera kontrollant. Har du sökt de jobb du ska? Har du fyllt i papperna korrekt? Har du följt alla regler? Omsorg och empati byts ut mot disciplin och kontroll. Och för att klara oss i den här rädslokulturen så utvecklar vi olika överlevnadsstrategier. En av dem kallas kamouflage. Man lär sig att spela spelet. Man säger exakt det som arbetsförmedlaren eller chefen vill höra. Man fyller i alla blanketter perfekt. Man försöker helt enkelt göra sig osynlig för att inte sticka ut och bli ett problem. Fokuset flyttas från att göra ett bra jobb till att inte göra några fel. Okej, så vi ser alltså hur idén om konkurrensstaten formar om allt från de stora politiska målen ända ner till våra egna personliga liv. Så, vad är det viktigaste vi ska ta med oss från allt det här? Låt oss koka ner det till kärnan. Det absolut viktigaste att förstå är den här fundamentala förskjutningen. Statens syfte har gått från att skydda oss medborgare till att trimma oss för en global tävling. Det här skapar ett uppdelat samhälle som präglas av en ständig press, där vi alla mer eller mindre tvingas anpassa oss för att inte riskera att hamna utanför. Och det här leder oss fram till den sista och kanske viktigaste frågan som vi lämnar er med att fundera på. För om allt handlar om att vinna och välfärden bara är ett verktyg för att trimma de snabbaste löparna i laget, vad händer då med alla de som av olika anledningar faktiskt inte kan eller inte orkar hålla samma höga tempo? Tack för att du har lyssnat.